I met her in a Kingston bar. We fell in love, I knew we'd had to win. Everybody's got a hungry heart. Everybody's got a hungry heart. Lay down your money and you play your part. Jajamensan! Då var vi igång. Det var första låten. Och nu skakar ni liv i era kahoter. Jag tar fram den första frågan på låten Hungry Heart. Apropå hjärta, vad heter blodkärlen som leder till hjärtat? Artärer, hemocyter, vener, partillärer. Vi kollar scoreboard. Kliver Micke upp på första platsen, sen kommer John, Mia och Bolander är kvar och Frillan är också kvar på topp 5. I could be the sun that lights your dark. Is it too late for love? Is it too late for love? Hear me, I could make it burn for you and me. Is it too late for love? Is it too late for love?